Hej, Marlene Hedblom här. Idag pratar jag till er som verkligen vill förbättra er golf. En bra grej att göra innan ni tar golflektioner, det är att göra en rondanalys. Och vad är då en rondanalys? Jo, när man är ute och spelar så kan man räkna hur många puttar man har, hur många greenträffar man har, hur många fairwayträffar man har, hur många chip-en-puttar man har och så vidare. Men de grejerna tycker jag är en bra grund att stå på. Puttar, chippar, greenträffar och fairwayträffar. Men det kan vara lite lurigt med de här rondanalyserna. För att det kan vara så att du tittar på den här rondanalysen så tänker du, shit, jag är otroligt dålig att putta. Men i själva verket så är det så att du är alldeles för långt ifrån flaggen på inspelarna. Så därför så kan det vara en bra grej att första lektionen du tar med din tränare, att han eller hon följer med dig ut på banan och får se med egna ögon vad han tycker eller hon tycker att förändringen ska göras någonstans och lägger upp en liten plan för ett litet långsiktigt program framöver. Nu regnar det, men nu gör jag ingenting. Det är lite sprintergrejer bakom här. Under lektionen då tycker jag att det är viktigt att kunna binda upp den här förändringen till en känsla. Om tränaren säger till er att ni ska böja handlederna lite mer, säger vi, i baksvingen. Känn då hur det känns att göra det. För när du står där ensam och ska göra den här förändringen, när inte tränaren står och säger till dig böj eller vad det nu kan vara för någonting, så är det jättebra om du själv har känt så här, ah, men okej, när jag gör rätt där, när han säger att det är bra, då känner jag så här. För då har ni med någonting efter lektionen när ni ska träna på det här. Så att du kan binda upp det till en känsla. Ah, där var jag. Där är rätt. Ah, där känner jag ingenting. Ah, då är fel. Ah, där är rätt. Så hela tiden bygg upp det till en känsla. Och glöm inte bort att när man gör en förändring så kan det faktiskt vara att i början så går spelet ner för att senare byggas upp. Jag kommer aldrig glömma när jag och min bror var i Florida och träna. Och brorsan såklart, inte jag då. Även brorsan spelade extremt dåligt de första 3 veckorna. Riktigt, riktigt knackigt. Fast senare på det här året så var det faktiskt en av hans bästa säsonger. Så där kan man se, han började ju inte grina bara för att det inte gick bra. Han fortsatte ju ändå jobba med den här förändringen som han ville göra sin sväng. För att senare nå sina mål. Lycka till i sommar. Jag hoppas vi syns